Tjena, ni vet känslan när sonen på morgonen ropar en myra, två myror, och då tänker man bara åh, och så hör man sambo ropa, ja, nu måste du köpa sån myrmedel på vägen hem. Myrmedel? Vet ni hur mycket myrmedel kostar? Alltså en sån här så jävla myrmedelsgrej som ojsa, den kostar ju typ 89 spänn på ICA. 89 spänn. Sen att jag precis har köpt en gammal, eller gammal och gammal, men en felköpt VTX av Hunken från Södra Sandby, Ted, för 350 spänn precis innan detta skedde. Det har ju inte något med saken att göra, för det är ju ändå prioriteringssak. Va? Alltså hur mycket sådana myrmedel ska man köpa? Hur mycket ska man ha? Alltså hur mycket som helst. Går ju åt pengar på det ju. Och sen så kom räkningen nu på semestern. Här, 50 000 där. Puff! Och sen började hon snacka också om, alltså, att ungarna ska ha kläder. Kläder? Kläder? Fan ska jag, alltså... Detta här är viktiga saker. Det är viktiga saker. Där. Det är här pengarna ska landa. Inte på allt sånt annat jux, alltså myrmedel. Åh, vad myrmedel vi ska ha. Åh, vad myrmedel. Jätteroligt, eller hur? Fokusera på rätt saker och flyg i sommar. Njut. Ha det bra. Hej då.